Tervetuloa vielä hetkeksi Pietarsaareen. Paikka on Oxhamsin koulu, jossa tapaamme Veikkausliigan kaikkien aikojen nuorimman maalintekijän Simon Skrabin. Hej Simon! Hej hej! Hur går det? Det går bra. Ja, vad bra. Var är vi någonstans nu? Oxhams skola, min gamla skola. Flyttade till Jakobstads gymnasium till hösten. Klart jag vill alltid varit till slut kanske skolan sats helt på fotbollen. Föräldrar sa att man måste nog ha gymnasiet i alla fall färdigt först. Ganska 7,5 i medeltal nu klarar mig väl i skolan. Ja. Det skulle vara ganska mycket bättre om jag skulle orka läsa lite mer kanske. Just det. Ja. När visste du att du ska bli en fotbollsspelare? Nej, jag har alltid velat bli fotbollsspelare sen jag kunde gå ungefär. Jag har 2 bra säsonger som jag utvecklats mycket på. Så pappa har ju varit tränare när jag var liten och han påverkar mycket. Och klart, Jerry har hjälpt mig mycket. Och han var ju en jättebra mittfältare när han spelade. Jag är mittfältare, han kan lära mig mycket. Du har varit med allt möjligt nästan fast du är bara 16 år gammal. Så berätta lite, du har varit på Liverpools juniorakademi. Ja, här var jag 12-13 år kanske när jag var. Fick ju lära mig allting om att toppklubbar låg på för nivå, alltså spelare samma ålder. Och som behövs förbättras för att jag hållit med i samma klass som de blir bättre och sånt. Inställningen var stor skillnad på finländsk pojkar och engelsk. Men att, vet jag, om du var så skickligare med bollar så vet jag inte. Just inställningen. Mycket hårdare. Kompisar är mycket med. Vad sysslar ni med? Jag är 16 och söker flickorna. Spelar lite Playstation och sånt. Hur går det med flickorna då? Ja, ibland går det bra, ibland inte så bra. Utomlandsproffs har väl alltid varit drömmen så inte ska man väl ändra drömmar inte. Ett par, 3-4 år kanske var fint. Alltså nu gäller det bara ett genombrott i Veikkausliigan. Ja, träning och träning. Hoppas på genombrottet.